Hola. Tjena, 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 och välkommen till lite Array. Och Jonna då? Inte Black Ops, jag Black Ops. Åh, din idiot. Välj vapen. Det är när vi börjar. Vi suger på det här. Men varför tog du inte den vanliga? Vadå inte den vanliga? Vad är det här för vanliga? Array. Åh, den suger. Fan, jag kan inte den här. Inte? Jag tar skydd. Nej, ta inte självmord. Det ska man inte. Fan, jag kan inte hoppa över. Hej, jag har en fot. Kan man komma upp här? Vi. Jag är längst ner. Ja, jag är längst upp. Bra till kör. Jag skulle så få jobba. Oh, jävla din jävel. Åh, nej. Fan, vad tur jag har. Ja, då har du verkligen. Hej, gubbe. Sweet. Fan, du är en gammal gubbe. Kolla på honom. Nej, fan vad tänkte jag. Nu vet ju du vart jag är, så nu ska jag rymma. Alltså jag vill upp här. Kan du sluta skjuta? Du vill bara ha mig. Ha mig i mörkret. Men sluta i copyright. Jag heter Diamant, jag. Intressant foto. I know. Kom och hitta mig då, fan. Du dog som fan. Där var du. Nej, vad hade du för vapen? Och den där vill jag ha. Alltså den är sjukt grym. Jag har den varje gång. Alltså jag hittar inte trapporna. Kan man gömma sig här, tror jag. Oj. Det var tydligen en trappa. Jag hittade trapporna. Oj, det läcker från taket. Jag känner mig inlåst. Fan! Jag såg dig bakifrån. Ja. Så jag var bara tvungen att skjuta. You know? Ni ser här, vänner, att jag hittar små vägar här. Oj! Där var jag nyss. Då kan jag gå andra hållet. Nej. Och nu hittar jag trapporna. Så är det hungrig om det. Hohoho, du fick mig inte. Fan, tog du vägen? Jag började genom fönstret. Ja, det gjorde jag också. Men sen sprang jag iväg. Här ligger en död kropp. Nu hoppar jag ut genom ett till fönster. Nu gömmer jag mig. Åh, du får inte se att jag går in här nu. Alltså nej, jag är vilse. Fan, vad är du? Jag var där förut, tror jag. Eller jag var i trapphus förut, alltså. Sen har jag gått genom ett fönster. Oj. Jag har gått fönstret alltså, jag har gått en bit, kan man säga. Jag är inte ens nära dig längre. Åh, oh shit, du har den där pistolen. Det är din sniper. Vem är det? What? Vad är det du? Du dör då, för fan. Du är sjuk i huvudet. Åh, jävlar, jag måste ladda. Men åh! Alltså, det är grym. Finns du till kör? Jag har växit och blivit bra. Kom in nu. Tyst. Vi filmar in. Ja, nu då. Men gå! Nu ser jag. Ska du inte. Nu ska vi se här.
tar nästa vapen som den nu gör där. If we die. Du suger. Dra för. Fan, vad tur det. Fuck. Nej, jag såg dig då, jag hörde för. Ja, jag såg dig också, men jag hann inte skjuta. Kan du hoppa ner här? Jag såg dig igen ju! Alltså jag... Vet du hur man brukar köpa, man får ett annat till nästa gång? Ja, men jag vill inte. Ja, men jag vill inte. Du ska få skit i brallon. Helst inte. Vi ska... Vi ska med liv. Kolla här. Är det risk för halkning? Här halkar man led. Här har jag. Kom an då. Gör det. Ja. Alltså ni ser ju att jag skjuter, eller hur? Alla mina fans. Alltså jag kommer bli rik och berömd för att jag är så jävla dålig på det här. Rik och berömd, vad är det jävla dåligt? Kommer man inte över det här? Då ligger jag lite till. Fan, jag ligger till lite till. Jag ligger jävligt lite till. Vad är du? Där man inte kan gå. Vad är du för vapen? Vanligt, enkelt och fritt. Jag bara springer runt och litar efter det hela tiden. Jag springer bara runt och har lite gött. Jag hittar inte en jävla trappa, det är ju kul längre. Får gå hit igen. Jag känner mig för fullmed. Hur? Var är du än? Fan! Fick det? Jag följde efter dig hela tiden. Gjorde du? Ja, hela tiden. Jag var efter dig exakt hela tiden. Varför sköt du mig inte då? Men vad fan, du var ju snabb. Jävlar, jag kanske får ge kanske en granat. Nu sprang jag ner för en trappa. Nu sprang jag upp för en trappa. Nu springer jag ner för en trappa. Nu springer jag upp för den. Nu springer jag ner för den. Och nu upp. Nu går jag in i ett rött rum. Men fan, jag var ju här. Jag går i en ring, känner jag. Det är två helikopter efter dig. Hon kan ändå inte skjuta mig. Jag är inne. Jag vet vad du är. Tror jag. Eller vet jag inte. Och här är en dödskropp. Undrar vem är det? Hur fan ska man göra nu? Vad tror du? Är det där borta? Hur fan ska jag komma dit då? Jag ser Dave eftersom det var en belöning för att jag fick 5 kill. Jag vann. Det ser ut som vi är på samma ställe. Nej, där är det ju. Åh jävlar, förlåt. Men där får ni titta och vi ses i nästa video.